Vid den här typen av uppgift brukar jag alltid börja med att fundera på om jag kan bryta ut någonting både i tälja och nämnare. Om det inte går, då går jag vidare med konjugatregeln om jag kan använda den. Och om inte det går, då fortsätter jag med kvaderingsregeln. Så att i de två första uppgifterna har jag fått bryta ut både i tälja och nämnare här. C-uppgiften då, så upptäcker jag då att det går inte att bryta ut någonting. Konjugatregeln går inte heller, men jag känner igen kvaderingsregeln här. För jag kan dra roten ur den här, det blir x. Och roten ur den blir 4. Och då ser jag det att det verkar stämma med kvaderingsregeln baklänges så att säga. Och då är det ju lätt för mig sen att förkorta bort x plus 4. Så jag får svaret x plus 4 här. Men här i D-uppgiften så går det inte varken med utbrytning eller konjugatregeln. Men däremot, eller förlåt, konjugatregeln går ju där. För här har vi ett kvadrattal minus ett annat kvadrattal. Och då blir det x plus 4 gånger x minus 4. Och då kan jag förkorta här bort x plus 4 ju.